I det här avsnittet av 90GQ kommer ni få se på Kantos gröna kropp. Ni kommer få se hur Badanka levererar ett bi eller två eller tre. Och ni kommer få se de underbaraste underverken på servern. Samt en Guardian Farm som funkar si och sådär. I alla fall för mig och Henrik. Jag tror inte ens att den nya staden har fått ett namn än, om jag ska vara helt ärlig. Vad är det här för någonting? Vilket gulligt litet växthus. Det var verkligen... Okej, det var inte så litet ändå. Undrar vem som håller på att fixa det här. Sjukt episkt tak, måste jag säga. Wow. Jag håller på att bygga mitt hus där uppe. Ser inte alls fint ut när man ser det med den här modden. Vad heter den? Horizon Distant, Distant Horizon någonting. Men om man flyger upp här så börjar man se att huset... Det tar form. Vi är inte riktigt klara, men jag förväntar mig att vi blir klara idag. Men det börjar se ut som någonting i alla fall. Det ska ju inte vara. Det är ju ett litet boende här i nya staden. Sen som sagt, det kommer ju bli så mycket stadsmiljö här. Och vi kommer säkert bygga så många andra hus och byggnader. Men det här är en bra start där vi kan börja och ha våra saker i alla fall. Jag tänkte vi skulle ta och kika runt lite här på den nya staden och se vad vi hittar för nya ställen. Kanske kolla in lite saker som har byggts och så. Jag hoppas inte jag spoilar någonting, för det vore väl förskräckligt. Men vad är det där? Det där är ett hus. Hej. Tjena, tjena. Hallå. Är det någonting du... Kaktusfarm. Är det någon som har gjort en kaktusfarm? Jag vet inte vem som har gjort den. Precis, men det är mitt hus. Vems är det? Det här är ditt hus? Ja. Aha, jag trodde det var Kias hus. Min sambo hälsar, han heter Bultis. Hej Bultis! Han sitter och skriker, sa upp chef! Den här kaktusfarmen såg jag byggdes igår, men jag undrar om inte det är... Vad heter han då? Hur långt bort är det? Är det Skoffert som har byggt den? Nej, han är ju ännu längre bort här. Det kan vi inte vara... Det är väl inte ja, den är nog väldigt provisorisk. Det känns inte som att någon bygger upp en farm, du vet. Det är som att vi skulle bygga ett hus mitt på i mittenön här. Det var väldigt annorlunda. Jag tyckte alla hus såg så trist ut lite grann, så jag tyckte men nu är det. Wow. Det var fina. Det känns som en vikingaby. Ja. Nej, men det kommer bli bra. Jag ser det lite som en work in progress typ, att man börjar någonstans och sen bara shit, det här passar inte hit. Vi får göra någonting nytt. Hej då Wanda och hej då Bultis. Hej då. Hallå du. Hur är läget? Har du haft en tuff dag? Det är lite som det är, vet du. Man får, det är vissa dagar du får ta din kompis och så får ni bara liksom snicksnacka lite. Men vissa dagar är såna. Vissa dagar är tuffa liksom. Ja. Vad är det här? Vem är det som har byggt det här? Vad är det här ens? Det ser ut som en tågstation typ. Eller något. Eller är det detta som ska bli växthuset? Vänta, va? Det här var ju magiskt stort. Ska vi ta och kika in järnfa... Vad är det här för någonting? Ja, det är en sån farm som farmar kelp. Och här borta har vi järnfarmen. Vi har 1, 2, 3, 4 stycken som kan producera iron golems. Vi ska ta och kika in den här magiskt feta guardianfarmen som Duno och Olof har byggt. Nu ska jag bara hitta dit igen. Jag var här förut och då funkar den inte, för att då var tydligen någon i Nether. Vad är det här? Nej men titta! Hej! Hur kom du ens dit? Tjena! Tjena! Den funkade inte förut av någon anledning. Var man tvungen att trycka på någon... Gubbar nu. Nej, jag bara kom hit och trillade den här gubbar. What? Eller vänta nu, stora att man... Ska... Måste... Nej, okej. För att du och Olof skrev att det får inte vara någon i Nether, för att då funkar det inte. Var det i Nether när jag skrev? Ja. Där trillade ner gubbar då. Ja, men undrar om det är så att den funkar bara när någon är i Nether. Så att det liksom är loadat. Nu kommer det inte... Nej, men det är det jag menar. Det är jättekonstigt. För att jag tänker att om någon är i Nether, då blir det liksom loadat. Då blir Nether loadat. Och det är kanske då den funkar. För just nu kommer det ingenting. Okej.
Men flyger vi ner där nere så finns det ju gubbar där, så att... Ja, ja, de spånar ju där nere. Det är ju... Det är ju fiskar där nere. Men om man... Vi kan ju testa det snabbt. Jag kan flyga tillbaka och hoppa in i nedo. Aj! Nej, nu kommer de! Nu kommer de! Jävla random bara. Ja, vi kan fråga ifall någon är inne. Aj! Ja, Kanto hoppar in i nedo. Då är det så då! Vänta, precis. Ja, det måste vara. Han gick in precis och de började komma direkt. Men nu är han inte i nedo då, för nu är det ju ingen som kommer. Så nu kan han ju uppenbarligen inte vara i nedo då. Kommer inte. Kanske. Ah! Så gick han in i nedre igen kanske. Ja, det är en XP-farm, men det kommer bara en XP varannan timme. Men det är ändå jävligt bra XP på gubbarna. Ja, det är sant. Wow! Wow! Okej. Vad sa de XP, va? Nu funkar den här plötsligt. Det var för att jag labbade till den här. Alltså, det funkar inte nedo farmen. Det är ändå vissa som dör på vägen ner, så alla överlever inte. Men vadå, menar han att guldfarmen inte funkar nu? Det är ju sjukt random det här alltså. Bara yep. En av dem funkar. Det skulle inte förvåna mig ifall... Ifall det blir kappat på mobs typ eller någonting så att det inte spawnar. Det kan vara något sånt också, för det spawnar ju jävligt ojämnt. Ja, och... Allting kommer på en gång och sen slutar det. Sen kommer det på en gång och sen slutar det. Ja. Det... Turas vi om med gubbarna eller... Ja, men det var det jag undrade. Då förstår du varför jag frågade förut att den inte funkade. Jag fick flyga hit innan, inga problem. Flyga nu, inga problem. Nu, mucho problemo. Ah, ja, men då vet vi det. Då vet vi egentligen ingenting. Nej, vi vet att den funkar. Det är det den gör. Den funkar. Ah, ja, jag flyger vidare. Ha det gött då! Jag ska också flyga tillbaka. Vi kan vara flygpolare. Ja. Oh. Vad sa du? Har du börjat bygga 1000? Ja, uppe på kullen. Nej, jag ska ta och hugga vidare. Vart är ditt hus då? Mitt hus är... Det borde vara det som ligger här borta. Ja, är det här ditt hus? Jag sa precis för mig själv, du vet, som man gör när man pratar med sig själv. Att fan, vilket coolt hus, eller vilket coolt tak. Det tog en stund att bygga. Ja, det gjorde det, va? Men det... Jag kollar inte in sen då. Vad smalt det ser ut här inne. Ja, men det är det ju. Du får ju tänka att det går in en massa nivåer. Alltså, ja, såklart. Ja, just det. Så det är ju inget utrymme i. Nej, här är det 2 block åt sidan. 3-4 block åt sidan. På. Okej. Från utifrån så ser det sjukt stort ut. Det ser jättestort ut. Kommer man in så är det helt tråkigt. Vet du vad det är som? Det är som i Harry Potter fast omvänt. Du vet, de här tälten som man kommer in i. Nej, men tack för rundvandringen. Jag ska fortsätta. Ha det bra. Hej. Ska vi ta och hugga lite mera trä kanske? Så att vi har till vårat lilla bygge här. Wow, vilken grotta. Den här har inte jag sett innan. My god. Och precis bakom oss också. Så coolt. Oh my god. Vänta, va? Det är ju värsta... Hur långt ner är den här egentligen? Wow. Det här är typ... Minus 35, vi är nästan nere på... Här är ju spawner! Skelettspawner precis bakom vårat hus. Fan vad coolt. Shit, vad coolt. Ja, då vet vi vart vi ska få tag på ben i alla fall, gott folk. Just det, var ju trä jag skulle fixa. Åh, herregud. Minnet är bra, men... Inte så bra helt enkelt. Åh, kolla här! Hallå! Hallå? jag tänkte först, vart kommer det här ljudet ifrån? Det låter som whippet. Sen bara,
Oh my god, det var sjukt. Vi var precis borta vid farmen, fiskfarmen. Ja. Och det var därför vi frågade ifall du var i Nether, för att när vi var där borta och den var igång, då funkade den inte för dig. Och sen helt random så började den funka för oss och eller inte funka för oss och då funkade den för dig. Ja, det där är en hjärnskrynklare alltså. Är det här en hulken direkt du har på dig? Nej, jag är ju en... Jaha. Jag är en slime liksom. En biffig slime. Jävlar, vilka... Ja. Alltså, de magrutorna snackar man inte bort. Nej du, det här är hård grinding, förstår du. Det här är sjukt gröna magrutor. Om du kollar på ryggen också, jag har en tatuering här också. Ey! Hey! Jag trodde först att du hade magrutor på ryggen. Så här ryggrutor. Du är som en sån riktig Highland Cattle-ko, du vet. Du har hela ryggen full av muskler. Vad händer det här då? Det här ska du veta. Det här ska vara Pogville, kommer den här ön heta. Va? Det kommer vara nöjespark för den här staden. Vi kommer ha Spleef Arena, Fight Arena. Det kommer finnas kasinon, lotterier, you name it. Allting alltså. Precis allt. Så jag kommer bara komma på nya idéer och bara lägga till hela tiden. Men Pog City, eller vad sa du? Pog Arenan? Pogville. När, vad har vi en estimated time of arrival då? Jag har som planerat att jag ska bygga Spleef Arena idag. Men om jag inte hinner det så gör jag det imorgon. Och sen efter det så kommer jag bara för varje dag bygga någonting nytt här. Många idéer. Det kommer säkert bli skitbra. Jag ska i alla fall ta och bygga på mitt hus. Har jag sagt nu i 30 minuter. Men nu ska jag börja bygga. Så att... nice. Hejdå! Tack! Hejdå. Ska vi ta och bygga klart lite till på detta huset? Nu trodde jag att vi skulle bli klara idag. Men helt plötsligt så gjorde jag massa andra saker. Som jag brukar göra. Av någon anledning. Man har en plan och sen blir den tillintetgjord för att man hittar på någonting annat att göra. Men det är okej, okay, det är okej, okay, gott folk. Allt är precis som vanligt. Hej! Hej, du har bi. Vill du ha fler bin? Jag har ett bi. Jo, men det såg så ensam ut här i kopplet. Det är ett adoptivbi. Han kan få en adoptiv familj. Ja, absolut, jättegärna. Ja, tre stycken tror jag det är den där. Tack. Ja, det är inte plats för dem. Ditt hus är större. Nej! Nej! Mitt adoptiv! Vart är min adoptiv? Jaha, adoptiv! Den har... Den hoppade in i krukan. Ja. Det var ju olustigt. Jag tror du får sätta ett blommor innan de flyr. Jag har inga blommor. Jag hämtar blommor. Tack! Nej! Kom tillbaks! Nej! Kom här nu. Så har vi några mer såna här leads. Vi skulle behöva ett par leads till här. Det finns inga leads här. Nej. Åh, de finaste blommorna i spelet också. Du kan få andra också. Nej, de är de finaste. Men vänta, vart är min adoptiv bit? Är det någon av de här? Nej. Han är kvar i kupa. Vilken slöfock. Ja, nej. Det här verkar vara lönlöst. Jag får ta och... Jag lägger den här i mitt inventory här så länge. Lycka till! Tack så mycket, hejdå! Hejdå! Nu har min adoptivbi har försvunnit in i kupan och nu har vi ett annat adoptivbi här. Som är minst lika fint. Svårt att fullföra ett bygge när det finns så mycket annat roligt att göra. Jag menar, kolla här, nu har vi fått massa adoptivbin. Har vi hela kistan full med bin? Jag lovar att vi ska fortsätta på det här bygget någon gång. Eller eventuellt redan. Vi kanske eventuellt bygger klart det. Så att ni inte alls får se hur det byggs. Vilken osis va? Ni har ju faktiskt efterfrågat att jag är och pratar lite med annat folk. Och idag så har vi gjort det skulle man kunna säga. Och kollat på lite andra saker. Lite farmar och grejer. Det var kul. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Glöm inte att lämna en fet tumme upp och glöm nu inte att skriva en kommentar ifall ni vill se mer videos från 90GQ och nya staden.